jag vet ju att jag letar efter kött och jag är bland diskmedlet. Där. Tacos. Och så kolla kyckling här. Den är nästan 700 gram och den kostar knappt 6 euro. Sjukt mycket billigare än hemma. Och kyckling behöver man ju för the gains, så att säga. Jag vill ju köpa nötfärs. Jag hittar ingen som är under 15% i fett och jag vill ha lite lägre än det. Så vi tar lite oxfilé istället. Säkert kort. Ja, då har vi handlat framgångsrikt. Jag hittade absolut inte allt det jag behövde på min lista. Men jag höll på att kissa på mig. Och det finns faktiskt en butik nära där jag bor som är typ så här lite svensk butik. De har massa grejer som man känner igen hemifrån. Och jag vet, nu är man i Spanien, man borde, det är därför jag åkte till ett supermarknad. Men om jag kan gå in dit och hitta lite jordnötssmör och annat så tänker jag att det blir nice. Hoppingen gjord. Det är faktiskt så, jag såg faktiskt på Instagram story precis att Adam Axelsson och Manzana och Vindal är här nere. Så jag skrev till dem. Jag hade ingen aning faktiskt att de var här. Jag såg att de var och tränade hos Berasierto på Oxygen Padel och det är ju bara 20 minuter härifrån. Så vi ska kanske försöka styra lite käk ikväll tillsammans och träffa grabbarna när de är här. Så får vi se om de kör något mer träningspass imorgon kanske. Kanske man kan kika in det. Att det hade ju varit kul. Nu har jag ingen som sagt backsen så jag är lite nervös när jag backar. Men det gick bra. Träffa upp dem ikväll. Så nu måste jag åka hem, slå en sjua och sen behöver vi handla några grejer till. Landa lite. Jag har precis kommit ner. Så jag har inte riktigt hunnit akklimatisera mig. Men det är gött. Jag ser lampan uppe på himlen och det är precis den som jag åkte hit för. Tycker det är jävligt mysigt att handla mat när man är så här i Spanien. Särskilt där första dagen man kommer, man måste handla mycket. Men jag, och vad gör jag egentligen i Spanien? Jag vet inte riktigt själv. Det enda jag vet är att jag den senaste tiden inte har haft någon motivation på hemmaplan. Och jag fattar att jag inte är ensam med det och att ha med värdet att göra sådär, men för min del som jobbar lite kreativt så har det varit en tid och ni som brukar se mina videos vet ju också om att jag inte har släppt någon video på länge. Och det har varit för att jag har mer eller mindre känt mig lite så här motivationslös och jag vill inte säga utmattad för att folk som är utbrända och utmattade på riktigt. Det är mer synd om dem. Men jag har verkligen försökt sätta mig ner och jobba och det har inte gått. Så därför så tog jag beslutet att vet du vad, jag bokar en lägenhet i Spanien ett par veckor och testar att jobba därifrån så ser vi om det hjälper. Och här är jag nu, dag ett. Jag är ju väldigt motiverad i min träning. Framförallt styrketräningen går jävligt bra och jag vill inte rucka på det där. Så därför så valde jag att åka och handla direkt. Så att jag kan hoppa rakt in i mitt kostschema. Och det är väldigt enkelt egentligen. Jag käkar liksom kyckling, jag käkar kött, ris de dagarna som jag tränar. Bra mängder, bra mat. Och det vill jag fortsätta med här. Och sen också att värdet är bättre och det blir kanske enklare. Men ikväll blir det faktiskt en middag med Vindal och gänget. För de hörde av sig. Och jag får ju passa på när de ändå är här. De är bara här till på fredag. Så vi ställer in maten i kylen och så åker vi till dem tycker jag. All right, nu har jag varit i kontakt med grabbarna och vi har hittat en god köttrestaurang i närheten. Vi åker dit, möter upp dem och ser vad de har att säga. Denna gången ska jag förbereda nyckeln till garaget. Hur blev de här byxorna så tajta? Jag väntar bara på att det ska smälla varje gång jag backar. Alltså. Kanon. Och då ska vi alltså till Marbella stad och käka på en köttrestaurang som en kompis här nere tipsade om.
som ska vara prisvärd. Men jag har inte hängt så mycket i Marbella. När jag varit här nere så har jag varit näst i Estepona uppe hos Gordo Diaz där. Så denna gången blev det lite annorlunda. Så det var kul att grabbarna var nere. Och imorgon så kommer Pontus Kicken ner och hälsa på mig. För då ska vi åka och hämta upp honom på flygplatsen. Han ska ha ett par goda dagar här nere. Men annars är tanken bara för mig här nere att jobba. Byta ut min vardag. Försöka ha bra rutiner här nere. Vi ska hitta ett gym. Vi ska spela lite paddel och sen så ska jag sätta mig och jobba mycket och läsa om dagarna och komma tillbaka in i mitt gamla produktiva jag. Det är målet och samtidigt kanske dricka lite kaffe i solen. Det låter gött. Nu till boysen. De äter ju på svensk tid. De vill äta 7. Jag käkar ju lunch vid 4 typ. Spansk som jag är. Alltså på väg upp från parkeringsgaraget här, vi ska gå och käka. Det första jag ser när jag går upp för trappan här i parkeringshuset, det är det här. Hur man vet att man är i Spanien, va? Så jävla nice. Kolla! Grattis Marbella! Stora namn. Så alltid. Vad sjukt att ni är här. Hola. Hola. Fina soffa. Så jobbar vi. Har jag fick på också nu? Don't touch. Den ser bra ut alltså. Du tog medium va? Din bolognese kommer snart. Nej. Ja. Den kryper ju snart därifrån. Ja. Men det där är perfekt. Den där rör sig lite alltså. Det blir bra. Bra slaktat. Salut. Slut. Vilken tid kör ni imorgon? 10:00. 10. 10. 10 klock. 10 på Oxygen Paddy. Vi får se om jag åker dit. 4 veckor in i försäsongen. Får man grabbarna unna sig en efterrätt. Det får du inte visa för Andreas. Var är han liksom? Nej, han är inte här. Och banan och sen dulce de leche över hela. Och sen så har man lite grädde på toppen om man vill. Han är så rutinerad alltså. Blir det inget? Jag får tyvärr visa lite karaktär här. Men helvete vad det gott hade varit. Bra jävla köttrestaurang Marbella Old Town om ni är här. Prisvärt tror jag. Maten som ni såg där kostade typ 150 spänn. För en 250 gram kött. Sjukt nice. Nu är man mätt och inte så trött, men jag är mätt. Mår lite illa för jag tryckte i mig lite chips innan, vilket jag inte brukar göra. Men jag tänker att vi avrundar här och sen så ses vi imorgon förmiddag. För jag åker fram till grabbarnas träning på Oxygen Paddle och kollar in den. Det blir jävligt kul. Så ses vi där. Godnatt!